Om jag sneglar en aning till höger om ditt ansikte så kan jag se där står en svart starholk, där står en röd rödskärtsholk, där står en gul talgoxeholk och där står en blåmesholk. Och sneglar jag ännu mer till höger så står där ett fågelbord. Det skulle också bli världens bästa fågelbord. Ja, det är det ju. Det är ju inget fejkan om det. Ha ha ha!